Åh, vi tycker det är töntigt som finns att åka till Australien. Det är ju så Sverige. Ska jag åka till Australien, då ska jag fan åka dit på en fet turné. Det är ju för och som åka till Sverige fast på andra sidan jorden. Bara stanna hemma liksom. Det är det äckligaste som finns. Folk som så här svämnar som bara tar... Nu har jag gått ut gymnasiet, jobbat ett år på... Inom sekretariat någonstans. Och så ska de åka och finna sig själva och bara hela gänget. Alltså jag kan tänka mig att dra iväg för att bara dra iväg och bo typ. Men inte den där grejen att Australien. Resa och se grejer för att sen komma tillbaka och vara ny liksom. Men vi tänker dra till Brasilien så... Men jag tänker fan inte finna mig själv där. Det fulaste vi vet är sådana här trekvartsbyxor med blommor på. Det är typ det äckligaste vi vet. Och det har ju alla där så att... Alltså, vi är fan världens bästa tid. Vi bryr oss inte om något sånt här. Allt sånt här tycker vi är töntigt. Allt som killar håller på med. Jag lackar ur. Ja, hallå. Hej, min älsklings, älsklings, pälskling. Jag älskar dig en riktigt god jul. Vi är hemma och typ håller på. Jag håller på med diskar och plockar lite. Och... Ja. Vi håller på med det nu. Alltså, varför luktar det alltid så där äckligt? Det är så här, alltså, du vet den här lukten som är som ett kökslukt liksom. Okej, det kanske har med disken att göra. Ja, fan. Uteslutning, allting pekar på det. Allt pekar på att disk är fett äckligt. Nej, men vi är hemma och spelar, ska spela på Polarpriset typ. Det är för kungen. Agge ringde och berättade. Det... Det är galet liksom. Fan vad man är så här göttig. Man vill verkligen bara ligga hem och kolla på film och så här inte göra, alltså typ laga mat. Laga mat vill jag göra. Så här riktigt hemlagad mat. Inte äta thai-buffé, inte äta hotellfrukost. Nej, usch, jag är så trött på hotellfrukost. Det har varit så dåligt. Framförallt att lacka ur när de aldrig kan göra läskokt ägg. Läsk, alltså gott. När det alltid är, då står hårt. Och så är det de som är lösa och sen så håller man på så där och så blir man bara jävligt besviken. Man känner sig bara... Allt är bara en besvikelse liksom. Okej, men Agge, ja det är ju bara på Polarpriset. Sen är vi ju faktiskt lediga, då kan vi ju ha riktigt kul. Ja, men vi ska ha kul liksom. Gud vad kul. Mm, så kul. Åh, så roligt. Ser jag så en jävla dreadkaka alltså. Alltså? Det går liksom inte att borsta ut, det är bara en kaka. En riktig polarkaka. Tjena Esbjörn. Hej, hallå. Hur är läget? Det är bra. Jättebra. Hej. Varmt välkomna. Tack. Polarpriset är ett stort musikpris som tilldelas folk som anses ha gjort så stort intryck att de förändrat musikens utveckling. Varför får hon en egen då? Robin, bra Robin jag menade. Så hur stor är hon liksom? Jag tror hon håller på nu. Backstage, det är sånt vi sysslar med. Ja. Backstage. Får jag se en minut om ni vill se, så går vi upp på läktaren sen. Okay. Vi spelar gratis för det är en ära att få vara här och hylla pristagarna. Och det gäller även för Robin och Klerup och alla som spelar. Att man ser det som en ära att få vara här. Oj. Okej. Oj, oj, oj. Så har vi er där uppe. Ja, där ser jag. Gud vad roligt. Fan vad fett det kommer bli. Mm. Oj, oj, oj alltså. Jag tycker det är kul att de får spela för en annan publik. Framförallt i ett sammanhang där de normalt inte befinner sig. Det är klart det är roligt att kungen och drottningen ska få höra när de DJ-ar. Liksom. Det känns ju kul. Låt den ligga under det nästan så här, eller? Ja, det blir fett. Just nu känns det lite tråkigt att vi inte har någon loge. Jag såg att alla andra hade det.
Jag vet inte om jag ska berätta det för Rebecka. Så här, vi har ingen loge. Alla andra har det. I Karlis studio. Och här sitter även Tony. Tja, hur är läget? Jag tänkte höra om vi kunde få lyssna på remixen som du har gjort på våran låt. Fan vad fett. Det här är den studion jag och Rebecka gjorde en del av, jobbade slutskedet på Luminary Ones. Luminary Ones har ju horat runt totalt i Stockholms studior. Det är världens horigaste låt. Det är inte så. Åh, oh, det är så fet! Stör! Det har precis uppdagats att maskinen då, som ägaren av strömmen vill ha tillbaka den. Jag har haft den strömmen ett halvår, det här var ju vintras. Men sen så berättade Rebecka att vi hade den i en intervju i Metro. Eller hon frågade liksom, vad brukar ni göra olagliga saker? Och vi sa väl att vi stjäl väl inte så mycket, men ibland gör vi riktiga film. Här är Robins Omnicord. Den ligger här. Och då fick Carly ett argt samtal från Frejemaskinen. För de har ju letat efter sig. De tycker ju också om den här strobben. Lika mycket, om ändå inte mer som vi. Vi använder den ju inte jättemycket. Och de vill väl ha den på sin turné, liksom. I've watched your face for a long time. It's always this. They were just getting ready to swing, knocked me out with a baseball bat. Framme.
sliten faktiskt. Från igår. Jävla maskinen och gänget. Jag vet inte vad som händer igår riktigt. Ska vi gå in då eller? Vad gör vi? Ja, vi går in. Men var går man in? Fucking Polar Prize. Polar Prize, you're so random. Åh gud, vad svettigt det här var. Åh, godis, vad kul. Nej men usch, vad är det för godis? Gud, jag är trött. Hur ska man orka det här? Få gå hem och sova sen. Jag är inte för monarkin, men nu... Jag vill inte gå på personnivå. Alltså Victoria tycker jag verkar asgrym tjej. Alltså verkligen. Hon är cool, stark, självständig. Jag ser upp till henne. Och kungen verkar vara en skön kille som säkert skulle tycka var kul att hänga med Rebecca. Och om han gillar house, då är vi perfect match. Han verkar gilla att åka båt och det gör ju vi också. Och dricka vin tycker vi är kul. Så om han gillar vår musik nu, då är det... BFF, liksom. Forever. Tja, tja. Jag måste be er fortsätta det. Ja, Rebecca och Fiona. Fiona Macrill-Patrick eller något, va? Fitzpatrick. Macrill-Patrick. Hon gillar vi. Där är en idol. Gudrun Schyman. Du är vår stora idol. Rebecca och Fionas stora idol. Gudrun. Roligt. Ja, riktigt fett alltså. Är det någon som är cool så är det du. Tack. Gud vad sjukt det var på mattan. Men jag känner mig så jävla dum. Man känner sig så sjukt töntig alltså. Och stå och posa liksom. Och man måste ju typ posa lite för att annars blir det ju så fula bilder så att... Alltså det är ju töntigt att posa, men annars blir det verkligen katastrofalt alltihopa. Och jag är kissnödig. Men varför är det ingen här? Är det någon? Ser du någon här nedanför? Vi skulle ju börja spela 20 över det här. Men jag tycker verkligen att vi ska göra en liksom... En startsignal. Ja. Och varför är det ingen som pratar med oss? Kommer någon av er säga till när vi ska sätta igång musiken, eller? Nej, men jag tror att det är jättetajt. Vi kör. Okay. Vi kör den där då. Hur många minuter är den? Tre. Polar, kaka, kaka, kaka. Kaka, kaka. Kör ni 100? Det är ju fett coolt liksom att spela på Polarpriset. Det är ju, och speciellt som DJ, det hade varit en grej om vi var ett band. Då hade man kanske kunnat så här... Ja, då hade det också varit svincoolt såklart, men jag menar, det är, som en DJ är det verkligen så här, wow, fan vad coolt liksom. Drottningen är gravid! Oj, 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 oj! Är det Victoria? Nej, oh, vad fin hon är! För pungen. För pungen. Det här är fett alltså. Det här är skitkul. Maestro Morricone, Björk, we are very honored to have you here at the Stockholm Concert Hall this evening. Mr. Morricone and Björk are now joining. Alltså, allt var helt... Det här är coolaste vi har gjort, tror jag, faktiskt. Ja, eller det är häftigt liksom, att få vara med. Det är ju så extremt mycket duktiga musiker som vi ser upp till. Och... Alltså, typ såhär, ja, jag dör när jag ser Björk. Fan, vad cool hon är. Ja, alltså. Svincool.